Stark är en kille från den gyllene årgången 73. Född och uppvuxen i Ockelbo. Basketen har varit en del av mitt, ja, hela mitt liv skulle jag säga. Sen hade jag några år som spelare i Ockelbo, Nässjö, Sundsvall. Och så avslutade jag karriären i Ockelbo igen då, tyvärr på grund av knäskada. Men kom senast från Brynäs IF där jag arbetade som klubbdirektör. Hur känns det att vara nu bara generalsekreterare på basketbolaget? Men det är väl en rätt ödmjuk inställning. Tycker jag är ett bra koll på basket, både på dess fördelar och utmaningar. Det finns ju mycket att ta tag i, men inspirerande tycker jag. En sak jag reagerar på mycket, det är ju det som en utmaning i basket. Det är ju svårt att kommersialisera på produkten, och det är egentligen paketeringen av basketen som helhet jag tror vi behöver ta ett omtag på. Jag tror att vi basket som helhet är en otroligt stark produkt med helt rätt ingångsvärden. Vi är en fantastiskt bra idrott kopplat till integration och jämlikhet, och jag tror en förpackning och kommunikation och faktiskt också möjligheter att kunna få in lite starkare centrala partnerskap som då ska hjälpa basket Sverige såklart. Så det är en stor del som, är, som man, när man kommer från hockeyn kan säga att det är man ju bättre på. Och fast vi är, i basketen är nästan bäst i klassen på frågor som idag driver samhällsagendan, så borde vi också kunna vara bättre på att sälja in oss på ett bättre sätt då. Och vad ser du för spännande i svensk baskets framtid? Ja, men det är väl utvecklingsmöjligheten. Basket är en världssport. Det är helheten egentligen. Det är mycket arbete som pågår nu med både basketresan som ett jätteprojekt och utbildning 2.0 och så vidare. Så det är väl någonstans att vi ska kunna ta nästa steg. Men det måste också ske tillsammans i svensk basket. Så jag tror verkligen mycket på transparens och vara tydlig med vad vi vill göra, ta in intryck och synpunkter från basket Sverige. Så varför skulle inte basket kunna vara en bra lagsport? Vi är duktiga i lagsporter i Sverige generellt, och det finns ingen anledning att basket också skulle kunna vara en riktigt bra nation i basket. Så möjligheterna finns ju där, absolut. Vad tycker du är det bästa med basket? Ja, det bästa med basketen för mig, det är liksom dimensionerna i spelet. Jag brukar säga det till hockeyn, att basketen är tredimensionell. Vi spelar också i luften, det är det som gör oss unika. Alla dessa atleter och allt från IC basket hela vägen upp till eliten. Det är liksom det. Jag tycker basket är ju säkert den bästa sporten, så vi är bäst helt enkelt.